in blandar pärlors trimmande sken inom den krans i blommors val hon flätar med läkande kvar. Strax utom tu, när kräftan ljustras redigas tu, och Cyprus vikens följa klar, i vattron i våg och sigra, pa-pam, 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 pa-pam. Just där inom torpets höga gräs, hästen gul, uppresa sin man i sky. Så korg och blankader, skenor och djur. Med lossnade skruvar fly. I eldig brunst, han trängtar sin kos. Och knäggar med en frustande nos.